Okej, så du säger att vi precis har öppnat lådan för äventyrsspelet Flux. Vi har lagt ut en spelplan, vi har hittat lite spelpjäser som vi har lagt någonstans här. Det finns en låda som innehåller tärningar. Det finns en del kristaller av olika färger. Det finns ett regelhäfte, men när vi öppnar det och börjar läsa så står det lägg undan regelhäftet och öppna och läs kapitel 1-kuvertet istället, om det här är ditt första parti. Så det kommer vi göra. Spelet introduceras i 5 stycken kapitel och är en epilog. Istället för att man sitter och läser regler så tar man det. Ska vi se här. Vi har kapitel 1 och här ska vi läsa saker. Här finns det om vi lägger upp grejer. Vi har såna här grejer. Det visar sig vara karaktärsblad. Vi har en lapp som berättar vad vi ska göra. Nu har jag fumlat och har ingen utskrift av kapitel 1, så jag kommer bara visa att det finns liksom lite story och så finns det lite regler och lite gör detta nu som man ska gå igenom. Jag kommer läsa från skärmen sen för er. Här finns det en bricka med en frivillig regel om man kör med startspelare. Alla spelar samtidigt. Jag kommer lägga undan den, men man kan ha den för att hålla reda på startspelare om man vill. Så finns det en drös med kort inklusive ett kort som jag tappat ner på golvet här. Så. Det är det. Och nu ska jag ta och läsa väldigt snabbt för er storyn till det här som kommer med första kapitlet. Kapitel 1, vägen till soldatskolan. Ni undrar förstås varför jag samlat er här så tidigt på morgonen, säger världshusvärlden. Saken är den att jag har hört flera gäster berättat om sett svart folk på fälten. Det är ett oroande tecken och vi måste skicka bud till soldatskolan. Både för att be om hjälp att jaga bort svartfolken och för att varsko dem om att det kan vara onda saker i görningen. Det är flera dagars färd dit. Eftersom det kan finnas fara på vägen till soldatskolan är det klokt att hålla ihop, särskilt bland kullarna. Jag har pratat med ägaren till handelsboden och ni kan hämta enkla vapen och förnödenheter därifrån innan ni ger av. Här får ni också varsin fluxkristall för eventuella utgifter. Använd vapen och pengar klokt och må flödet vara med er. Right. Här kan vi se att här finns faktiskt soldatskolan på kartan. Här ligger hembyn där man startar. Kommer vi se snart. Det är tänkt i ett färdigt spel så att man bara ser i början fälten och kullarna, inte de andra delarna av spelplanen. Men det här är version mellan beta 10 och beta 11. Sen kommer ett avsnitt, gör detta nu. Då läser vi vad vi ska hitta på och göra just nu. Det handlar om spelförberedelser. Nummer 1. Varje spelare tar ett karaktärsblad och fyller i sitt namn och dagens datum. Hon hittar på ett namn för äventyren och spelarna hittar tillsammans på ett namn för gruppen. Varje spelare väljer en spelfigur och sätter den i hembyn. Så här fyller man i äventyrens namn, gruppens namn, spelarens namn och datum. Fine. Här står det hjältenamn, men det skulle man inte fylla i. Vi tänker att vi har 3 stycken spelare, så jag lägger upp 3 saker här, ni ser inte allt av det. Det här kanske. Så. Sätter 3 stycken figurer i hembyn. Bra. Sen så står det, på karaktärsbladen lägger varje spelare 3 tärningar, 3 T6 kallas det för, av samma färg. 4 kroppspoäng, de kallas KP och är röda. 4 magipoäng, de kallas MP, eller förkortas MP och är lila. 1 fluxkristall som är gul. Ljusblå kristaller motsvarar 5 gula fluxkristaller. Okej, då får vi reda på det också. Det är någon sorts valuta kan man säga. Blockar ut här. 1, 2, 3, 4 kroppspoäng. Och lägger på rutan som heter kroppspoäng. Oj, det blev 5. 1, 2, 2. Den får ligga. 3. 4 magipoäng. Jag kommer inte spela ett helt parti. Jag kommer bara göra nedslagligt här. Och 1 fluxkristall. Och sen 3 stycken tärningar. Samma färg. Vi plockar blått. För blått är flott. De andra spelarna får ha kanske gult som lägger där. Och grönt som lägger där. Jättebra. Sådär. All right. Sen står det. Vänd upp föremålskorten. Varje spelare får ta ett vapen med kostnad 1 samt ett annat föremål med kostnad 1. Tar det så slut för resterande spelare istället ta ett vapen med kostnad 2 gratis. Om flera vill ha samma föremål och inte kan enas, lottar man den som väljer först. Sen finns det massa föremål som man får titta igenom om man vill.
Och sen så ska man hitta, här råkar jag veta rätt, vapen som kostar 1. Det lägger vi oss spelaren här. Och sen något annat föremål. Här finns det lembas, det kostar 1. Vi hittar varför någonting mer då. Vi hittar en drakysch här. Också ett vapen som kostar 1. Sen visar det sig att de tar slut, vapnen som kostar 1. Så någon annan får ta ett vapen som kostar 2. Kanske en sabel. Kanske ett alviskt kortspjut. Det är faktiskt coolt, den tar vi. Den som fick ett kostnad 1 vapen får välja någonting annat som kostar 1. Till exempel ett dvärgabröd. Jättebra. Då har vi försett dem här med grejer från handelsboden. Nästa punkt. Blanda korten egentligen. De magiska föremål, äventyrskort för fälten och kullarna samt de övergivna föremålskorten och lägger varsin höger. Föremålskort blandade. Jag har redan förberett blandandet här för kullarna. Fälten är också blandade. Jag lägger upp dem. Åh, magiska föremål. Man blir nyfiken på de magiska föremålen. Man kan kolla igenom dem om man vill. Ska vi inte göra det. Sen står det, vänta med att läsa reglerna för strid tills äventyrarna möter en fiende och ge kapitel 1-kortet till någon av äventyrarna. Kapitel 2 börjar när alla äventyrar nått soldatskolan. Det står i episodet, det ska stå kapitel 1, jag tar senare versioner. Här står det att man ska ta sig, alla äventyrare ska ta sig till soldatskolan och då börjar episod 2. Då lägger jag här på det som heter uppdrag. Tjoff. Så. Och sen är vi redo att börja spela nästan. Det var ju, vi skulle läsa lite regler också. Det här var, gör detta nu. Nu tar vi regler. Det finns 2 regler man ska lära sig. Det ena är förflyttning och dra kort. Och det andra är ge saker till varandra. Nummer 1, rubrik 1. Förflyttning och dra äventyrskort. Avsnitt 2 i reglerna. Kan man läsa mer om man skulle vilja fördjupa sig i regelhäftet. Då. Varje runda består av 4 faser. Nummer 1, soluppgång. Alla spelare slår sina tärningar. Antalet lika tärningar avgör hur många steg äventyret som mest får gå. Okay. Del 2 på fas 2 på dagen är mitt på dagen. Då drar man äventyrskort. Spelare drar äventyrskort för området som äventyren står på. Om flera äventyrer står på samma ruta drar de ett kort tillsammans. Det genomförs av den äventyr som spelaren väljer eller om det har en gruppsymbol av en spelare i taget tills kortet övervunnits eller alla misslyckats. Spelaren avgör ordningen. Fas 3 heter kväll och används inte kapitel 1. Och fas 4 heter solnedgång. Då lägger man undan överblivna kort underst i sina höger. Äventyrare som står på samma ruta kan ge föremål och fluxkristaller till varandra. Det kan göras när som helst, utom under pågående strider och utmaningar. Eller mellan tärningar slagits och resultat av slagen sker. Så inte medan andra saker håller på att hända, då får man inte ge saker till varandra. Om man står på samma ruta. Sista grejen i reglerna vi läser nu handlar om färdigheter och grundegenskaper. Avsnitt 3 i reglerna. Och de säger väldigt kortfattat att då och då så ska man slå sina 3 tärningar, lägga till grundegenskap eller färdighet beroende på vad det är för slag och se vad som händer på kortet som man har som gör att man ska slå någonting. Och här står det vad man har för värden i grundegenskaper och färdigheter. Det kan ändras efter ett tag eller efterhand de här färdigheterna. Och det är det. Så börjar man spela. Vi växlar till en annan video och så genomför vi en dag där, eller kanske 2. Vi ses.